Och när att jag glömde att gömma mitt hår. Hej. Jag fixade ju Manhattan-hyllan så jag hade lite kepsar här inne. Så jag tänkte, jag måste prova dem för att se hur de sitter. Och denna sitter faktiskt rätt bra. Den skulle jag kunna faktiskt spänna in också. Denna kan vi faktiskt behålla till sommaren. Ska jag ha den här idag? Den skulle jag kunna ha idag. Den skulle jag faktiskt kunna ha idag. För jag ska tejpa min tröja här. Jag tål inte sådana tryck. Det är kliar och har sig och farsiken. Men man har ringtone på väg. Hon tyckte det var jobbigt att köra nu när det småregnar ute. Och så här, jag förstår henne till en viss del. Alltså, faktiskt. Vi skulle köra till sjukhuset nu för... Ja, nu jämte till när jag skulle... Jag vet inte vilken i ordningen. Men i alla fall så blev det så immigt invändat. Så mamma fick stanna bilen mitt på vägen. Som tur var så var det inte trafikerat. Det var precis här utanför också. Som tur var. För jag sa det till mamma, hur i helskotta ser du när jag inte ser ut genom vindrutan? Lite så. Jag ska ha fingermarie med. För mamma såg lussekatter på Coop i Arlöv. Hemma vi sitter liksom. Och vi pratade igår. För jag hörde till. Och då säger jag, oh köp, jag är jättesugen på lussekatter. Så kan jag äta dig proviant i bilen. Och så ringer hon nu och så hade de inte. De skulle komma få in fler runt vid 10-tiden. Men jag vet inte ens när mamma körde från Kjopo direkt till. Jag har ingen aning. Så liksom. Så det blev inga lussekatter så jag får jaga det. Här nere. Där är ju lussekatter jämte till vad är det de heter? Det står helt stilla nu. Jag ska sätta på örhängen. De som gör gifflarna. Vad är det de heter? Pågens. Men det är ingen russin i dem. Jag ska, ja, men var är hålet? Där. Det är ingen russin i dem. Alltså jag bryr mig inte så mycket om. Jag älskar russin i. Så det spelar liksom ingen roll om det är med eller utan russin. Jag bryr mig liksom inte. Men det är ju vad som är russin i. Om jag får välja. Aj. Aj. Au. Aha. Det var lite känsligt det där. Vi ska till ÖB nu. Jag ska se om vi kan filma. Ska köpa en liters påse. Mamma är skyldig mig det. Det var så att mamma diskade här. Jämte till när jag mådde inte så bra. Jämte till medicinskt. Så var det en 2 liters påse som var rätt äcklig. Som jag skulle diska upp. Och återanvända. Det går bra för mig. Men hon ville inte diska den för den var för äcklig. Så sa hon, jag kastar den här, sa hon, och håller i påsen. Så köper jag den nya. Så sa jag, absolut. Men jag vet inte när det blir. Så jag skulle hålla koll på det själv. Och nu ska jag ha 1 liters påse med förslutningsbar från ÖB. Så då får vi ta dem där. Ifrån. Gud vad konstigt att sitta med keps inomhus. Jag tycker egentligen inte om det. Men jag ska ju visa... mitt hår på söndag. Så blir det en gång. Fram tills jag inte kan skydda det mer. Tills jag inte kan liksom gömma det. Tänkte jag.
Och då ser ni mer skillnad också. Jag ser ju jättestor skillnad när jag eller redigerar filmningarna. Alltså faktiskt. Alltså bara från augusti fram tills nu. Alltså liksom, ja. Vad är det, en månad? Knappt. Jag är helt sinnesfrig. Och nu ska vi se här. Vi ska till ÖB där. Sen vet jag inte om vi ska handla där. Jag tror att det finns Willys. Det går bra att handla där. Men jag saknar. Citygås och köttfarsan. Tjosan hälsan. Jag gör faktiskt det. Jättemycket. Jag har så svårt för det här trådiga köttfarsan. Jag har faktiskt det. Jag är inget fan av det. Och vad var mer jag tänkte på? Nu är hon här nere. Nu måste jag gå. Då var vi här igen och man har börjat oss in till toaletten. Lite så faktiskt. Alltså jag är så hoppsugan så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag får hålla hårt i mina pengar helt enkelt. Faktiskt. Jag är lite inne på att köpa en mugg i Halloween överallt. Nej. Jag behöver hudkräm. Jag tyckte det var för det. Tyckte det var alldeles för det. Och här står en bortglömd vattenflaska. Mitt i alltihopa. Alltså jag har inte klämt och känt på förpackningen än i mammas bil. Nu, vad är detta? Ja, vi kan kolla här. Jag behöver ju kräm. Hudkräm till mina ben och rygg. Ja, så söt. Är det här jag köper mitt tvål till duschen? Ouch. Jag trodde det var på där, vad det nu heter. Ja, men snälla människa. Vad är det det heter nu igen? Dollarstad. Gud vad det är så blått. Jag skulle prata med mamma i bilen. Jag fick stänga av radion. Jag kunde koncentrera mig. Det gick jag inte. Ska vi se här. Hej, body lotion. Ja, ja. Gullig gris. Oops. Ja.
Hej då. Tillbaka hemma. Mamma är nere om och röker. Så då tänkte jag passa på. Jotaflaska. Alltså är så spänd. Som jag har väntat på det här. Snyggt. En liten manglad. Lite så. Lite tråkigt dock faktiskt. Här har vi färgerna på vattenflaskorna. Den ser ju lite rosa ut där. Och det är ju den jag har tryckt. Nej, det är faktiskt den jag har tryckt hem. Den var rosa. Den är lila. Den går nästan lite i blå. Och oh my god! Lite sneak peek. Alltså nej. Alltså jag är i himmelrike. Alltså, titta så snygg. Titta så snygg. Alltså ser ni hur snygg den är? Och sen är det en sån hållare. Och den är faktiskt bättre i silikon faktiskt. Och jag sparar den där. Ah, oh. Och den var sån silikontrut. Och så jag kollar jag i och för sig rätt noga på. Och sen jag har inte sett för att suga. Så sitter inte fast igen. Och jag måste ju ut och diska den. Innan. Men. Ja. Jo men detta är lite spännande. Men sugröret kommer ju liksom att luta mot väggen här. Det är lite tråkigt. För man förlorar så här mycket vatten. Det är lite tråkigt, men gud vad den var snygg. Alltså det var den faktiskt. Jag har väntat länge på den här. Men jag köpte ju så att jag fick lite grejer till den. Det känns som att det fattas. Det fattas. Det var inte okej. Nu blev jag jättebesviken. Jag köpte så att jag skulle få en sån ovanpå. Hållare. Det ska jag se om jag kan hitta. Den här är poddar. Är det slika? Varför kan jag inte? Nej, det blev jag besviken på. Jag kan lägga in en bild på här hur vad jag skulle få med. För det, den kostar ju. Det var tråkigt. Jag har ändå lagt pengar. Nej men nu, jag blev faktiskt ledsen. Alltså jag börjar nästan gråta för det här. Alltså det är ändå mina pengar vi pratar om. Ja. Nej, det fattas en sak faktiskt. Det har inte hänt mig. Det är faktiskt första gången. Nu ska vi se här. Vindruvor. Är den. Äpple. Måste det vara. Någon kolasmak och något annat. Dubbelsmak, det är jag inte jätteförtjust i. Banansmak. Hjälp! Apelsin. Den är jag taggad på. Jag kommer inte ihåg vad den heter på svenska. Peach. Har ingen aning. Det står ingenting på dem. Detta måste vara läsk. Det måste vara sån. Och vad är det den heter? 7-Up eller någonting sånt. Det ser ut som det i alla fall. Ja, det ser ut som den 7-Up. Den älskar jag. Här är något annat. Det vet jag faktiskt inte vad det ska vara. Och så någon läsk tror jag. Vad är det det heter nu igen? Men stå helt stilla. Melon. Det är inte vattenmelon. Vad är det den heter? Kan det vara den honungsmelon eller någon annan? Jordgubb. Kaffe. Den ska jag faktiskt smaka, fast jag inte är jätte
förtjust. Den pineapple, den ska vi prova nu. Den ska vi prova nu. Mm, för jag tyckte inte om pineapple i den. Så sätter man rätt. Jag vet inte. Hur vill de att jag ska sätta den? Alltså seriöst. Eller vill de sätta den så? Ska den vara så på sniskan? Ja. Och sen upp där, aktivera. Jag älskar ju det här med locket. Alltså det är så guldvärt. Det var inte alls så att dra upp. Det är ju också, nu kan jag ha någonting att jämföra med också. Och jag kommer med en recension senare, slutet på månaden. Jag ska faktiskt skriva det. Det ska jag faktiskt göra. Jag ska utom att diska av denna och fylla den med kallt vatten. Och så provar vi pineapple. Kan jag ha den? Jag trycker ner på den när jag stänger locket om jag inte tänker på det. Så det är nog ingen fara med det. Men jag går ut och diskar av den lite lätt. Så återkommer jag med vad jag tycker om den smaken helt enkelt. Så. Alltså det med sugröret. Förstår ni vad jag menar? Alltså. Det ska ju vara här. Truten är ju här. Jag lutar ju. Ja. Så. Jag tyckte den blev lite sned. Blev den inte? Eller är det... Gud vad konstigt. Jag tycker inte om när den inte ser rätt ut. Ja, den är så. Jag kan inte ta i för den är. Oh. Daj. Ja, det är kallt vatten i den. Den får vara som den är. Den är nu lite sned i sig själv tror jag. Eller så är det sugröret. Jo. Fastnar i tanden. Nej. Nej, uff, fy. Vad hemsk. Det var jättegrov den smaken. Nej, uff, fy. Här är citron. Den tyckte jag om i Airwrap. Det här är kaffe. Provar vi den. Denna lär jag kasta för jag kan inte. Det går inte. Jag dricker inte kaffe längre. Jag fick bara en smak av varje också. Så det är lite sådär. Jag vet inte om det är sugröret som gör en annan smak. Jag ska dricka utan smak. Nej. Faktiskt inte. Detta är nog mer lite parfymigt för mig faktiskt. Den kan vi prova. Vad det nu heter med igen. Står helt stilla. Oh, jäklar vad den luktar. Mm, oh, den, jag hoppas att den är god. Den roterade. Ja. Yeah. Det var faktiskt helt okej. Okay. Vi var en miljon... miljon. Alltså, så stilla.
Melioner. Jag undrar vad det är för smak på den. Alltså jag kommer inte smaka den nu för nu har jag öppnat upp så många. Men kaffe och pineapple får åka ner i soporna redan. Ja, pineapple. Nej, tyvärr. Jättebesviken. Apelsin är jag sugen på. Men jag får lägga ut dem i köket sen. Faktiskt. Men ja, jag tyckte om flaskan i sig själv. Men det var väldigt många grejer som fattades. Det blev jag jättebesviken på. För jag har lagt pengar på den här. Då kan jag lika bra köpt Era-flaskan istället. Faktiskt. Jag känner mig lurad. Jag känner mig fruktansvärt lurad. Yes, yes. Vi ses med en annan video på måndag. Jag har inte sett så mycket imorgon, det är bara sjukhusvibe. Ja, vi ska fixa faktiskt till Eko imorgon. Så jag kan se om jag kan filma lite där också. Så imorgon och på måndag.